Vem är du? Jag heter Raha. Vilken kurs går du? Jag går upp till Sverige. Vad tycker du om kursen? Den där kursen är bra. Vi får mycket tid och hjälp. Tack så mycket. Varsågod. Hej, vem är du? Jag heter Abida Said. Vilken kurs går du? Jag går Upptäck Sverige. Vad tycker du om kursen Upptäck Sverige? Den är mycket bra. Lärare är jättebra. Vi har bra boken. Varför ska man gå kursen Upptäck Sverige? Jag har lärt mig matematik, grammatik och dator. När jag kom hit vaknade jag. Jag förstår nu. Tack så mycket. Varsågod. Hej, jag heter Kibari Asakib. Jag kommer från Makedonien. Jag går i kursen Upptäck Sverige. Jag tycker om det. Kursen är jättefin, fantastisk. Det är jättesocial. Jag träffar jättemycket vänner i skolan. Och vi kommunicerar varje dag. Vi har bra dialog. Och jag tror lärare jobbar jättefint i folkhögskola Sundbyberg. De är jätteduktiga.